ska vi gästa en riktig ikon. Ni alla känner igen henne från Svenska Hollywoodfruar. Nu är hon även aktuell med Expedition Vildmarken. Och jag har sett så mycket fram emot att få gästa henne. Så häng med in nu till Anna Anka. Okej, låt oss gå och knacka på. Alltså, det är så fint här. Och det är så här lugnt, exakt som hemma hos Maria Montazami. Är de kompisar? Jag tror inte det. Det är alltid så roligt med en kamera, för man vet att man ser ut som så. En galning. Vilken mäktig ringklocka. Väldigt dyr. Ja, verkligen. En väldigt dyr ringklocka. Hej! Oj, vad snygg du är alltså. Med håret och allt. Hej! Välkommen. Tack snälla. Alltså vad fint du bor. Nej! Jo, alltså otroligt. Jag frågade just om man skulle ha skor eller inte. För det känns som när man kommer hem till ett amerikanskt hem så har de alltid skor på sig. Eller hur? Men när man har marmor och det är ljusa golv, då vill man ju inte ha skor. Då vill jag ligga här och skruva varje dag. Runt. Jag tycker också det är ohygieniskt att någon går runt med sina ytterskor inne hela tiden. Jag tänkte så har de trampat i kiss och bajs och gått på stan. Och sen så tar de hem det är bakterier. Ja. Du har inneskor då eller? Ja, så det här är mina Uggs, men de har jag bara på insidan. Hur länge har du bott här? Det är ett otroligt hus. Så jag har bott här sedan 2013. Alltså otroligt. Alltså det är verkligen, det är en helt annan känsla. Det måste vara så häftigt att bo i LA men ändå bo i det här lugnet. Eller hur? Det är det jag tycker om med det. För att det är vi har naturen här. Och du vet, kör man genom bergen som är jättefint. Oh my god. Så är man nere i Malibu. Så att man har vatten, man har bergen och sen har vi sjön som vi kan paddla kanot på. Och vill man in till stan så är det bara 45 minuter om man inte är i rush hour. Ja, för då är det lång tid. Det har man lärt sig. Men, hur har du bott annars? I vilka delar liksom av LA har du bott? Jag bodde ju med Paul bara 5 minuter härifrån. Och det var också i det här området. Ja, vi kan köra förbi hans hus. Ja, perfekt. Var han kvar där? Ja. Så det är lite roligt. Men sen så har jag bott i, vad ska jag säga, jag har bott här ute i många år, sedan 2002. Det känns liksom så mycket kändisar. Bor inte Kardashians också i Calabasas här bredvid? Ja, och lite så. Och Britney Spears bor här i Hidden Hills, Yes. du vet. Så att vi har jättemånga kändisar här. Men det är alltså sådana kändisar med extremt mycket pengar. Ja, jo. Det är ju kändisar på en ny nivå. Ja. Alltså, och mycket finans, alltså sådana. Och det är många med mycket pengar här, det ser man ju. Här är min sons rum, Ethan. Så, men jag har gjort om allting ju. I och med att de aldrig kom tillbaka och så tänkte jag mig att jag gör in det till ett gästrum. Och så gjorde jag in det här som en walk-in closet. Men det är lite Hur mer... gammal är han? För du är så 2. Idag är han, ska vi säga här, 21. 21 år. Och är det ditt första barn? Nej, det är mitt ditt andra. Ja. Just det. Så Ellie var den första som jag fick och hon är din 23, ska bli 24. Men det här är hans rum och sen så är det mer gäster kommer hit. Bodde han här någon gång? Ja. Med dig? Så båda har bott i detta huset. Ja, de har det. Ja. Men var det när ni separerade som han stannade hos sin pappa? Eller då var han här ett tag med dig efter? Ja, han var hos mig i 5 år efter det. att vi hade skilt oss. Men sen så började hans tjej som han var tillsammans med, hon började med alla de här dumheterna. För hon var väldigt avundsjuk på mig. Och du vet att hon trodde att Paul och jag skulle gå tillbaka till varann. Så det var mycket sån svartsjuka. Så använde ju Paul henne för att she's stupid, förstår du? Så att han använde henne i domstolen och sånt. Och så var det hela den här grejen med barnen och så. Och sen så efter alla rättegångar och allt sånt som klargjordes allting, sen så skulle jag då, det var en domstolsorder som säger att Paul och jag ska komma överens när jag ska få se Ethan och så, men as of today, nothing. Ingenting. Så det är det som är tråkigt. Och sen så skilde de sig i 2020. Då kommer hon här och knackar på min dörr och är helt förtvivlad.
Och då kom hon här gråtande, så då slängde han ut henne och blev tillsammans med hennes bästa kompis. Så jag bara, now you feel how I feel. Förstår du? Så att, men det var så hemskt för att David, min man, han visste ju alla de här sakerna som pågick. Jag träffade ju honom precis när all den här hemska situationen började. Hur många år var det efter skilsmässan? 5 år. Just det. 5-6 år efter att vi hade skilt oss. Det var då detta började. Och då tycker jag också, varför sa du ingenting 6 år sedan? Allting var frid och fröjd tills hon kom in i bilden. Och sen så i alla fall när hon kom och berättade alla de här sakerna, så sa David, Anna, det är så läskigt för allt som du har trott och sagt i alla de här åren. Sitter hon här i 8 timmar och bara klargör allting. Så det var en sån skön känsla. Du vet, man fick konfirmationen, men man har bara tänkt på det men inte riktigt vetat. Nej. Och så kommer hon och bara ger mig all information. Men du måste ju hata henne. Nej, det är det jag inte gjorde. För att jag tänker att hon tog något så ifrån dig. Liksom. Ja, men samtidigt så vet jag att she's weak. Ja. Och han utnyttjar henne. Och det som jag säger, jag tyckte nästan synd om henne. För jag vet vad hon har gått igenom, vad jag har gått igenom. Så att det spelar ingen roll vilken kvinna som kommer in, det blir samma beteende. Ja. Så att jag tyckte synd om henne, jag jobbade med henne och sånt. För jag både tränade henne och hjälpte henne med life coachingen och allt det där. Och sen försvann hon. Hon var just gone. Gud, jag fick så gåshud. Så att hon är bara borta nu. Så vi håller på att skriva en självbiografi om mitt liv och en dokumentär där allt detta ska dras upp. Ja. För det känns ju som du har levt 100 liv. Eller hur? Alltså, hur har du hunnit alla de här liven? Eller hur? Det är rätt sorgligt, men det är precis, jag känner precis som att jag är på ett tåg. Och så snabbt och så hoppar jag av och så hoppar jag på och så går det. Men det går 100 miles an hour. Ja. Får du kontakta din son? Ja, jag får kontakta honom och så. Och jag har sett honom med par och sånt. Du vet, jag springer ju rundan i sjön och så. Och då ibland så kommer han där, hey, how are you? Jag bara, fuck you. Alltså du vet, man vill inte prata med honom. Och så sitter min son där. Nej, men det måste vara så konstigt. Alltså för honom så ser man hur obekväm han blir. Okej, gör inte så mot honom. Nej. Man får ändå ta en annans människas känslor. Hans mamma blev bara fråntagen från honom över en natt. Ja, hur känns det för honom, förstår du? Så att, har Paul en annan? Är han gift med någon? Nej, så då han dumpade ju Lisa och blev tillsammans med hon Michelle. Och nu för 3 veckor sedan på Valentine gick han ut i medien här i USA och sa att he's single. Så jag bara, wonder what happened there. Men där ser du, han är ändå 85 år. Hon var typ 50-60, jag vet inte riktigt. Men hon tänker så här, han kommer aldrig gifta sig med henne. Hon kommer inte få en spänn. Nej. Så då känner hon, varför ska hon vara med honom? Så jag tror att hon har dragit sig ur. Eller har någonting hänt som jag inte vet om. Ja. För ni hade väl också ett stormig... Ja, det hade vi. Vad fastnade du för hos honom när du träffade honom? Det är det jag inte kan berätta, det får du se i dokumentären. Va? Ja. Det fanns alltså. Varför har du kvar efternamnet? Ja, det är det alla frågar. Men om man tänker så här. Jag blev känd vid Anna Anka. Det är mitt stage name. Jag har ett barn tillsammans med honom. Och här i USA så har ju barnen, måste ju ha pappans efternamn. Så om jag hade tagit bort mitt namn, hur hade min son då känt sig? Nej, precis. För då tänker han, varför vill du inte vara en del utav mig? Och det är för hans skull som jag inte har gjort det. Nej, så du har kvar det såklart. Han är så fin. Men där var han lilla söt. Jätteså. Ja, han är så fin. Vem är han mest lik över? Mig. Men har du sett han idag så har du inte känt igen han. Är det så? Så ibland så undrar jag det också, vad vi ska ha dokumentären. I'm gonna do a DNA-test. I don't believe it's him. Va? Nej. Vadå, det måste du ju veta. Ja, eller hur? Som en mamma vet man väl om detta är mitt barn. Ja. Men den här personen är inga likheter. There's nothing. Men vadå, du menar att det är ett nytt barn som du inte... Eller bara en person som låtsas vara Ethan. För det är ingen resemblance. Och titta, Ethan har blå ögon. Den här personen har bruna ögon. Okej, how did that happen? Va? Och hur länge hade du Ethan? 10 år. Ja, så efter det så brukar det inte... Alltså, nej, det var bara en bebis. Det är bara en bebis. Så för mig är det bara så här, om du tittar på min dotter så säger du, oh my god, yeah, that's Anna. Men det är ingenting som ser ut som mig. Så någonting kan ha hänt som jag inte vet om. Och det är därför allting är hashas. Du hittar inte honom på internet, du hittar inte honom på sociala medier. Det är ingen trace av mitt barn någonstans. And that's what we do in the documentary. Det är ju sjukare än vad... Jag vill veta om han lever eller någonting. Och det är därför jag ska ha DNA som visar om detta är mitt barn eller inte. Exakt. Och det får du ta, eller?
Ja, för i och med jag är ändå biological mother, I have rights, you know, så jag kan gå in i en domstol och säga I want to have a DNA test, provide that for me. Jag har ju trott i hela mitt liv att jag inte är värdig av kärlek, och det är därför jag har valt de här destruktiva relationerna, för att de männen visar till mig hela tiden, man kan inte älska dig. Så man bevisar för sig själv, men det är ju inte så det är. Men det är en... För din mamma dog när du föddes. Ja. Och din pappa? Och sen så säger de att han till självmord. Och sen så har jag 2 systrar och en bror som jag aldrig har träffat. Men att vi alla blev bortadopterade. Och sen så hamnade jag hos en adoptiv familj som var hemska. Som sen förlorade vårdnaden när jag var 14. Och sen fick jag nya fosterföräldrar. Så du bodde alltså där och de var hemska tills du var 14 år? Ja, ren mardröm. Ja, det var det. Så att, och sen när jag fick mina fosterföräldrar att 14, det var då jag första gången i mitt liv såg vad kärlek var. Men fram tills dess, I didn't know what that was. Men då när jag fick mina fosterföräldrar, Eva och Gert, det var ju de som egentligen visade mig den här kärnfamiljen, hur den ska se ut. Och det här med kärlek och kunna ta och älska dig och fin du är och krama, allt det där som man aldrig hade fått i sitt liv. Då var jag ju van att se en grej och sen fick jag se det här och bara, this is nice. Men jag hade ju sett lite, du vet, hos kompisar hur deras familj hade varit och vad de hade. Men jag förstod ju inte riktigt varför inte jag hade det. Utan man bara jämför, du vet, som barn. Och som barn vet man ju bara det man vet. Eller hur? Efter det blev slut mellan Paul och mig, det var då jag utbildade mig till Human Behavior Specialist. Och det var där inom den utvecklingen, och det var i 6 år som jag tog innan jag blev certifierad. Och då jobbade jag ju på mig själv under den 6-årstiden. Och det var där jag fick lära mig allting. Slutsatsen av innan man fick sin certifikation var how do you want your man to be and how do you want it to look like. Och då skapade jag ju det här med David, hur han skulle se ut, hur han skulle vara och vilken typ av relation jag hade. Och nu 10 år senare är vi här. Så har du honom. Förstår du? Men nu har jag äntligen lärt mig hur en relation ska vara. Ja, det har tagit några år. Eller hur? Men var det svårt när du var där 14 och fick de här föräldrarna som gav dig kärlek? Var det svårt att ta emot det? Var det Nej. så? Vi alla vill bli älskade och det är det vi söker hela tiden på ett eller annat sätt. We strive for it all the time, to be loved. Ja. Och när man inte får den recognition så lägger man det på sig själv. Det är någonting fel. Varför blir man inte älskad? Varför får jag inte detta? Bla bla bla. Då tar man det internt. Men det är egentligen det där det interna man ska ändra på. Ja. Så Alltså att, det är så mycket livshistoria här. Ska vi gå vidare så tar vi det längs vägen? Så mycket frågor. Ja. Och sen har jag precis börjat att göra om Ellies rum, så jag väntar på några möbler så detta inte är gjort. Just det. Men där ser ni henne. Så här var hennes gamla rum då? Ja. Men där ser du att man ser klart och tydligt. Då ser man att det är din dotter. Eller hur? Och sen är det hennes lilla badrum här. Hur länge bodde hon här då? Hur gammal var hon? Så jag har gjort om allt detta så hon har inte sett detta alls här. Och det Oj, där öppnas där japanska toaletten. Ja, eller? det är den kända toaletten med varmsitsen och allting. Men så gjorde jag om detta mer, så att, för det var ju sånt flickigt innan. Men så tänkte jag göra mer, om man har gäster och sånt så är det mer ett gästrum. ett gästrum med en toalett och så. Det är så fint här. Alltså jag älskar allt det här. Och... Ja, det är lite annorlunda. Ja, men det känns väldigt American, eller? Eller hur? Gud, det är så fint. Jag vill också ha en sån här walk-in. Eller hur? Så det, istället för bara, alltså det blir mer som en Det här är möbel. hennes gamla barnkläder. Ja, titta. Jag dör, kolla. Lilla. Det är en liten liksom Burberry Ja. som hon har haft här. Men hur skulle du känna, för du är ju från Polen. Du är adopterad från... Nej, det vet vi ingenting om. Nej, det vet vi inte heller. Nej, för det är någonting som, du vet... Har du själv tagit DNA-test? Nej. Nej. Jag kunde leva och växa upp i en jävla skolåda. Man vet inte. Nej, och sen så... Men allt det ska visas i dokumentären. Så då- För jag tänker om du känner dig... Men då känner du dig svensk eller amerikan då? Amerikan. Ja, det gör det. Jag är ju amerikansk medborgare. Det ansökte jag ju om och så. Men i liksom sättet att vara, känner du dig mer amerikansk? mer amerikansk. Men, Så det var länge sedan du bodde i Sverige? Ja, så jag var 14. Ja, så Flyttade du hit då? jag flyttade hit när jag var 21. Ja, just det. Så att, eller så var jag här
när jag var 17 med min bästa kompis, för hennes syster var en sån au pair. Så då åkte vi fram och tillbaka och då var jag helt såld. Och då visste jag bara, I want to live in America. Men för mig var det så stort steg, okej, hur kommer jag från Sverige till Amerika? Och det var då när jag började med skönhetstävlingarna och sånt, och då kom jag hit här ju. När var du med i den? För det var någon som tog dig hit. Alltså någon sån tävling, va? Så det var den Hawaiian Tropic-tävlingen. Så jag vann ju den i Sverige och sen så skulle man då komma och göra den internationella tävlingen. Och då var det ju 83 eller 82 tjejer från hela världen som man tävlade mot då. Och de topp 10 tjejerna fick då ett kontrakt med Hawaiian Tropic där man skulle resa runt hela världen och jobba för Hawaiian Tropic. Så och då blev jag ju topp 8. Och då fick jag resa med de här tjejerna. Och alltså det är det här märket, va? Ja, det är Hawaiian Tropic, Suntan Lotion. Och sen bodde vi i ett hus, och när jag kom till LA så bodde jag i Malibu, i det huset, med de här tjejerna. Och då kan du tänka dig 10 tjejer i ett hus. Alltså det är bara catfight. För alla vill ju ta dina saker, ta dina kläder, ta dina jobb. Alltså det var sån riktig, oh my god, ta din kille, allt man hade. Det var real life Paradise Hotel eller Big Brother. De skulle gjort en reality back then. Oh my god. Du har ju fått uppleva the real Hollywood också. Alltså det känns som det är verkligen så här gamla, genuin. Det känns inte som det är så här längre. Det är det inte. Och med klubbar och ställen. Jag vet inte, det känns som det var något helt annat. Det var det. And it was good. Oh my god, like the best. Förstår du? Det finns inget sånt idag. Nej, exakt. Det var alltså restaurangerna vi hade på den tiden, du vet, alla kändisar var där och alltså, idag är det ju skitsvårt att hitta en restaurang där du ser 50 celebrities. Nej men gud, det är så svårt. Det går inte. Alltså du kanske spottar en eller två max, men inte 50 stycken på ett samma ställe. Och det var det på den tiden. I mean, när jag var på Danny DeVito's 50 years birthday, I mean, alla var där. Okej, you don't get to do stuff like that today. Nej, det händer inte. Det händer inte. Ja, det här det tillhör egentligen Ethan's rum. Så. Står det ditt namn på den här? Ja, det är mitt ljus. Har du ett eget brand? Ja. Aha, I didn't know. Är David svensk? Ja. Så han har ett väldigt svenskt namn i alla fall, tänkte jag. Och sen så är det här, du vet, där vi sitter och har fina middagar och har lite så. Ja. Och sen... Vad är det som hänger på väggen? Det är guldtavlorna som jag har fått från Paul. Så när vi skilde oss och så sa han, if you ever need insurance, here are some pictures. Så för mig tycker jag det är fint. Alltså det är en dekoration ju. Hur var era äktenskapsförord när du skilde dig från honom? Så jag fick ingenting, för jag skrev ju på en sån prenup, heter det. Prenup är ju... som många gör det. Eller alltså... Ja, men det gör man. Och sen så tycker jag att det är rätt, för att varför ska jag ta del av de pengarna som han har tjänat innan han träffar mig? Nej. Jag tycker mer att när man är tillsammans i den tiden man tjänar pengar, då kan man dela på det. Men kom inte och försök ta vad jag har gjort innan. Nej. Och vice versa. Förstår du? Men pengarna under tiden då? Man får inget av det heller, eller? Nej, inte när du har prenup. Man får 0 kronor när man lämnar. Om han inte hade sagt, när vi skiljer oss vill jag att hon ska ha si och så. Så att, men sen så är jag glad för att jag vill inte att folk ska titta på vad jag har idag och säga, Paul gave that to her. Men hur fan har du haft råd med det här själv? Jag har jobbat hårt hela mitt liv. Men det som jag också säger, att folk måste förstå, Paul hade ju aldrig tagit en fattig flicka. Nej. Alltså förstår du, jag var ändå modell, jag har gjort skådespeleri, jag har gjort så mycket i mitt liv innan jag träffar honom. Så inte det att han hittar mig på gatan i Hollywood och bara, hej, come and help. Kom, ska jag hjälpa dig här? Ja. Nej. Och jag jobbar ju fortfarande nu, jag driver 3 olika företag, så att för mig är det bara det entreprenör som jag är, men som egentligen svenskarna inte vet någonting om. Exakt. För när du blev känd för stora massan var väl Hollywoodfruar? Ja. Eller hur? Och då tänker jag att då såg man ju, för det var ju er relation. Ja. Då var du tillsammans med honom. Ja. Och då kanske är det man tänker. Att Eller hur? du fick pengar av honom. Typ. Eller hur? Och det är en fördom, för att det är lättare att säga så än ge mig credit. Oh my god, she's really good at what she's doing. Och jag är bra på pengar och hur man hanterar och förvaltar och allt det här. Alltså, det... Ja, det kan vi säga här. Ja. Här ligger det lite pengar. Ja. Och sen här... Det är så vackert. Alltså det är riktigt American i stilen. Det är verkligen... Tycker du det? Ja. Här är det sovrummet. Så här. Alltså. Lite magic. Har saker liksom kommit pö om pö? Eller när du flyttade in
Gjorde du liksom allt? Och Nej, alla alltså denna sängen inte? har jag precis köpt, så den är uppdaterad. Så att det är så att jag går igenom saker hela tiden. Det här är alla tjejernas dröm. Kolla! Jag ser ett tydligt märke som du gillar här i alla Ja, fall. vilken är det då? Det är Manolo, eller? Är det ditt favorit? Ja. Du måste ju absolut ha mest av dem i alla fall. Eller hur? De är ju everywhere. Ja. Gillar du dyra saker? Ja. Alltid. Så jag är en sån här, alltså jag gillar dyra, men jag har få saker, men det jag har är extremt dyrt. Om man säger så. Jag är inte en sån tjej som skulle gå och shoppa $200 dress. No, it has to be like 10 grand, or I don't want it. Men så, gud, också bara helt så nya strumpbyxor där, eller? Ja, som man inte har använt. För varje gång man använder dem så Jag måste vet, så de går vara de nya. Ja. Oh my Så lite god. sånt. Det är ordning och reda, fina Eller hur? grejer. I Ja. love it. Här har vi en fantastiska badrum. Det är helt sjukt ju. Så detta är Davids sida och det här är min sida. Nej men gud. Okej, men vi kommer tillbaka hit. Ja. Det brukar liksom ta lite senare Eller badrummet. hur? Ja. Och sen, Fy fan vad fint. eller hur? men- Men det är sådana små detaljer som jag tycker om. Ja, det är så lyxigt. Det är som att du är på ett lyxhotell. På ett hotell, ja. Exakt så och det är känns så det. jag vill känna när jag kommer hem. Alltså pampering, alltså mysigt. Och det är samma när folk kommer och bor här. Det är ju värsta hotellet. Ja, verkligen. och så lagar jag frukost, jag lagar middag till dem. De bara, shit, it's like 5-star hotel. Jag bara, yeah. Vad är det för vacker tavla du har på dig själv här? Ja, den kommer faktiskt från när vi gjorde Ananka söker assistent. Så hade de denna i den här tv-showen. Så du vet när deltagarna, när jag pratade med dem, så kom det genom den här bilden de hade gjort. Så efter produktionen, de bara, do you want it? I'm like, yeah. Ja. Jag håller på med mycket med gratitude och allt sånt här. Så det första jag gör är, god morgon Anna, jag älskar dig. För tänk dig själv, hur många gånger säger du till dig själv att du älskar dig? Att du verkligen tittar dig själv i ögonen and recognize that little girl in you. Och ge henne, hey, I love you, everything is okay, it's gonna be fine. Vi gör inte sådana saker. Och att man tar för givet. Och det är för mig de här små sakerna som är viktiga. Samma med David, att varje gång vi lägger oss samtidigt, vi säger att vi älskar varandra, det sista vi gör, god morgon, puss och kram. Alltså det här som folk bara glömmer efter ett tag. Ja. Man bara blir bekväm och så Ja. skiter man i att säga någonting. Eller hur? Liksom. Men lärde du det här i terapi som du gick Ja. när du utbildade dig? Ja. Eller innan? Under den perioden. Under den perioden. Då var det ju det att för jag gjorde en sån här grej som heter Breakthrough Experience där jag skulle neutralisera mina känslor just med den här trauman och förlora barnen och allt det här. För du vet, man var ju helt boiled up. Alltså du vet hur man tänker att livet är orättvist och man var arg och du vet alla de här känslorna som ständigt kontrollerar en. Så för mig i den här resan, och det var det att neutralisera känslorna mot par, mot barnen, orättvisa och allt det, så att inte det ligger och bygger och växer här inne, för att det blir bara hemskt. Och då blir man bara en hemsk person. Eller Ja. man blir ju bitter. Ja, och det blir man. liksom, Istället för det att säga, okej, what's the benefit? Du vet när någon säger till mig, vad är fördelen att du har förlorat dina barn? I den stunden så såg inte jag några fördelar. Jag var you crazy. Men nu är det hur många fördelar som helst. Och både för min del och barnens del, förstår du? Så Men att, kan du se det så idag? Ja. Och du kan känna det så också? Ja. Inte bara säga det, Nej. utan du kan känna det. För tänk dig själv, Ellie, min dotter, bara för att ge dig ett exempel. Hon hade ju aldrig blivit the top rider och ska gå till de olympiska spelen om inte detta hade hänt henne. För tänk dig själv, den enda kontrollen hon har och varför hon blev så bra på den, det var sin häst. För allt som pågick med mig och allt det där. Så det enda hon kunde kontrollera var hästen, och det är därför hon blev så bra på det. Och det är samma, jag hade aldrig träffat David, jag hade inte haft den relationen idag, jag hade inte haft alla de här 3 företagen som jag har. Förstår du? Så att när någonting trauma händer så är man så narrow-minded. Du vet, man bara ser nackdelar, allt är så hemskt. Okej, men det är alltid 2 sidor i livet. Ja. Men vi ser bara den ena sidan, och jag fick lära mig, allting har 2 sidor. You're good, you're bad. You're happy, you're sad. Du kan inte ha en utan den andra. De går hand i hand hela livet ut.
Och sitta här vad jag har gjort. Jag har bakat en svensk kladdkaka. Va? Och sen tänkte vi ska ha en liten... Nej men sluta! Vilket otroligt bemötande. Ja, och Det var sen... så roligt. Jag var på Nyhetsmorgon och pratade hår. Ja. Och då sa de som jobbade där, för vi sa att vi skulle åka iväg så jag skulle spela in med dig bland annat. De bara, hon är så otroligt trevlig. För då hade du varit där veckan innan. Det tror jag är en jättestor fördom som svenskar har om dig kanske. För i Hollywoodfruar så var det mycket drama. Ja. Men var den sidan liksom, för där var det ju väldigt mycket provocerande saker. Av vad vi fick se i alla fall. Ja. Mycket bråk och mycket grejer liksom. Var det hur det klipptes eller var det hur du var då? Hur det klipptes. Ja. Och sen så om du tänker på när vi först kom ut med Hollywoodfruarna. Då var det ju bara 3 personer. Vilka var det då? Då var det bara jag och Maria och hon Agnes. Då träffades inte vi. Nej. Utan de filmade mitt liv, de filmade deras liv och sen så klippte de ihop. Och det är det som blev en succé. Men sen så ändrade de formatet. Och sen hoppar jag av showen, de ändrar formatet. Okej, varför håller ni inte er till formatet som jag skapar som blir en succé? Och sen ändrar de, tar in massa trashy people och du vet den ena efter den andra. Och sen börjar de här fröluncherna och de här bråken. Men det var ingenting som vi hade i min show när det blev en succé. Ingenting. Men du var med ändå när det blev de här draman? Nej, jag kom ju tillbaka 2018. Och då var det rätt sorgligt för att bråket där kanalen hade lovat mig att ingen skulle ta upp det här med barnen för då hade jag ju precis gått igenom rättegången och allt det här och du vet, och de lovade att ingen ska säga någonting. Och sen när vi kommer till frölunchen så den bruden som jag bråkar med, vad heter hon? Natasha Peire eller någonting. Sitter hon och hånar mig att det är gott att du har förlorat dina barn. Säger man en sån grej? Och för mig, och jag satt där i 1,5 timme och bara svalde och svalde och svalde. Och sen hängde de andra bröderna bara på. Och sen så bara exploderade jag. För då klarar jag inte. Och så sa jag bara till henne vad jag sa. Och sen så blev alla skitförbannade. Men jag pratar ju bara sanning. Och hon är ju det, vad jag kallar henne. H-O-A. Det känns som att du blev känd mycket tidigare. Det måste ju ha varit då när ni hade showen. Vad var det? 2009? Ja, exakt. För det var då det ändå... Ja. Men då sa du lite spännande saker också, eller? Nej, egentligen var det inte. Jo, det var bara... Men det var också det soundbiten som de drog ut. Okay. Du hörde inte vad jag sa 2 minuter innan och 2 minuter efter. Utan det var bara... Hustrun Anna Anka är noga med att inte säga nej för ofta. Om din man vill ha att du suger av honom varje morgon, det första han gör när han vaknar, ja då får du ställa upp med det som fru. Står du kvar vid den grejen du sa? Ja, för det är så här att i ett förhållande, varje människa har vad vi kallar values. Du kommer bara vara committed till en annan person så länge du supportar that person's value. Så till exempel om du och jag är tillsammans och du säger så här till mig, Anna, du vet, jag behöver göra detta och detta varje dag för att jag ska må bra. Om jag då säger till dig, nej men det vill inte jag göra, då är jag orespektfull mot dig för nu har du precis öppnat upp dig och säger det här är viktigt för mig. Men om jag då ska få vår relation, om jag säger nej men det behövs inte, det vill jag inte göra. Då kommer du ju känna, ja men det är viktigt för mig. Då kommer du ju söka det hos någon annan för nu får du inte det av mig. Ja. Och det är det jag försökte få fram där. Och då menar jag på det, om min man vill att vi har sex varje dag. Okej, jag kan säga så här, hey, let's compromise. I don't want to do it every day. But what about if I do it 3 days a week? Förstår du? Ja. Men jag kan inte bara stänga ner honom och säga, nej, hitta då. Nej, det gör jag inte. Nej, såklart. Och det är det många gör i relationer. Ja, den här kommunikationen finns inte. Sen beror det väl på hur rimliga saker det är. Men när det är jätteorimliga saker då kanske man ska se över varför man är tillsammans med den personen, tänker jag. Ja, men alltså man känner så här, men gud, jag vill absolut inte det här. Nej, men då kan man göra så här. If you don't want to do it, offer somebody else to do it. Men vad skulle du kunna tänka dig att göra det? Det skulle ju inte många vara öppna för, eller vadå? Jo, det tänkte jag själv. Tänker du? Jag har tänkt, bara som ett exempel. Där är många kvinnor där ute som är med äldre män. Han kanske inte får upp det och bla bla bla. Vad det nu än är. Hon är kanske torr och kan inte göra det. Och då säger mannen, jag ska ta in en kille så en gång i veckan får du ha det mysigt. Okej? Då kan hon säga så här, okej, ja, du kan inte få upp det men jag kan ta in en tjej som kan dansa för dig så gör dig glad. You provide somebody else to give you that service that you can no longer do. Men det skulle inte många känna sig bekväma med.
Nej. Tror du det? För det är en självisk sak ju. Om inte jag kan så ska de inte ha. Men det är också hemskt att säga så, för det kommer ner att it's a need. Det är som om jag säger till dig, jag behöver att du säger till mig att du älskar mig varje dag. Och så säger du till mig, nej men det gör jag inte, Anna. Okej, då sårar du ju mig because it's a need, it's something I need. Ja. Och ger du inte det till mig, då kommer jag ju leta efter någon annan som kommer att säga varje dag, jag älskar dig, Anna. Förstår du? Men vart går gränsen då? För vad man ska liksom... Gränsen går ju att kommunikationen, samtalsämnet behöver vara där. Okej, du behöver det här, jag behöver det här. Hur möts vi halva vägen? Och det är där problemen uppstår, för de möts inte halva vägen. Nej, gud. Hur gammal är David? Så David är 35. Just det. Och du är? 54. Just det. Märker du stor skillnad i åldersmässigt? Nej. Och det är skillnaden, många säger så här, om du ser mig och David så sitter inte du och tittar, oh my god, he's so young, she's so old. Det finns inte det, utan de bara, när folk säger hur gammal är du, jag säger 54, de bara, stop, you're being ridiculous. Jag bara, no, it's real. Så att det är mer det att jag måste övertyga folk hela tiden att jag är äldre än vad de tror. Ja. Och för honom, jag är mer barnslig. Alltså, det lilla barnet i mig kommer fram mycket, mycket mer. Men han är mer den vuxna personen. Och det är den kombinationen som gör det så bra mellan oss. Men det känns också som att i den åldern så är man ju väldigt lik. Alltså, jag vet inte, det är inte kanske så stor skillnad. Men sen när jag blir 70 och han är 50, då kan jag säga, hej, go get a young girl. Hur gammal var Paul? Men hur mycket äldre än dig var han? 30. Ja. 30 års skillnad. Så jag träffade honom när han var 65. Och då var jag bara 35. Ja, jäklar. Det måste ändå varit lite skillnad. Det var en stor skillnad, ja. Och sen just för att jag hade ju aldrig, till exempel, om jag var 65 så hade inte jag börjat träffa David när han var 35. Nej. Det hade jag inte gjort. Så att vi träffades ändå, jag är ändå i mina 40, förstår du? Så att det är inte den stora åldersskillnaden vid den tidpunkten. Men sen, han tror ju att jag kommer vara den som kommer köra runt han genom rullstol. Tror han det? Men du är så fräsch. Eller hur? Du har ju hållit dig... Är det här din kyl? Vi brukar alltid ta en titt. Får vi titta? Ja, den till höger. Jag tänkte just säga att du är ju så hälsosam. Ja. Är du alltid det? Ibland är man dålig också. Alltså, är det? Ja, jag äter Kommer pizza. Du ta en bit av Ja, absolut. kakan? Och vi ska ha grädde också till den. Ja. Älskar. Men här är det också organiserat och fint. Ja. Och vad äter vi i det här hemmet av? Vem lagar mat? Ja. Och sen så på helgerna så kan vi göra det tillsammans, David och jag. Har du något du alltid har här i kylen? Ja, den almond milk har jag alltid. This one. För det är den jag gör mina smoothies på. Ja, just det. Gör du det på morgonen eller? Ja, eller på dagen, eller vet om man vill ha ett mellanmål eller någonting så. Ägg har jag alltid hemma. Ja. Vatten har jag alltid hemma. Är det alltid Fiji water? Ja, alltid Fiji. Alltid smör. Alltså kolla alla smören där bak. Jag har ju 10 paket. Men för du är utbildad PT, eller hur? Det var så ni träffades ju. Jag jobbar som pars-PT. Ja. Var det ett jobb du hade efter dina skådespelargrejer? Okay. Så jag var ju PT först modell först modell, sen PT till alla kändisar. Och det var så jag kom in i den här eliten. Började träna alla de här rikingarna. Och var det något du hade velat sedan länge? Jag tänker som modell kanske du höll dig alltid i form. För vad som hände när jag kom hit till Amerika, så du vet den här omställningen, så jag gick upp säkert 20 kilo. Du vet, man festar varje kväll, man söp, man käkade middagar 1-12 på natten. Du vet, det var bara party. Så jag bara svällde upp, alltså blev jättetjock. Och så var jag med min modellagentur, så säger de, Anna, you have 2 weeks to drop that weight or we're dropping your contract. Så kan du fatta vilken panik jag fick att shit, this is my livelihood. Om de droppar mig så har jag inget kontrakt och får inget jobb, då kan jag inte vara kvar här. Nej. Så var det ett gym i LA som heter Sports Club LA. Okay. Och Sports Club LA was the gym. Var alla kändisar var. Och du vet, alla de viktiga, det var svindyrt. Alltså membership och allting, och jag tränade där. Så hade de en sån fin restaurang och bar, och sen så var det en kille i baren som var min kompis, och sa jag bara, shit, I have 2 weeks to drop the weight, what do I do? Och han bara, tomorrow 6 a.m. meet me here, I'm gonna take you on a journey, säger han då. Och då var det precis när den här spinningen, du vet de här med cyklarna, hade kommit ut.
Så han bara, så träffade jag honom 6 på morgonen nästa dag. Han bara, we're gonna take a spin class. Jag bara, what's that? Och jag bara, oh you're gonna sweat, you're gonna lose all your weight. Just do that every day for 2 weeks, Anna. Så vi gick in, gjorde den här spinningen. Så tänkte jag så här när jag under hela bara, oh my god, I can do that better. Förstår du? Jag bara, och så sa jag det till honom, oh I want to do that. Han bara, but you're not certified. No, but I will go get certified. Så, och då tog jag reda på vem created the spinning. Förstår du? Och så fick jag då reda på att det var Johnny G. Sen så skulle de ha i Phoenix, Arizona, skulle de ha en sån här stor fitnessmässa. Så jag åkte dit. Och så hade de, du vet, att folk kunde prova den här spinningen. Så gick jag upp till Johnny och sa, hey, I want to work for you. Han bara, no, I don't have girls, you know. No, I will be your first. Han bara, okay, you want to work for me? You want to be a spinner? Och så var det en kille som heter Juni, en liten bald liten Buddha, som var hans typ högra hand. Han bara, you're gonna ride with Juni 100 miles a day for 6 months. And then you come and ask me, and let me know if you still want to work for me. Oj, Sen efter 6 månader kom jag tillbaka till John, I still want to do it. Good, you're going to Australia with Juni. Och så blev jag en instruktör för honom. Och sen var du då PT. Så det är inte bara spinning. Nej, men som Paul Marciano, då var jag hans personliga spinninginstruktör hemma hos honom. Så jag gjorde väldigt mycket spinning med de här kvinnorna. Men sen så var det mycket stretching, träning och allt sånt där. Så, Men när du då träffade Paul, slutade du då? så då när jag träffade Paul så hade jag ju jättemycket folk som jag tränade. Och du vet, jag satt på privatplan hela dagen. Jag skulle vara i New York, jag skulle vara i Florida, jag skulle vara i LA. Alltså jag bara satt på ett plan hela tiden för jag skulle träna alla de här människorna. När jag då träffade Paul så sa han det, I want you to work just for me, exclusive. And you're gonna travel with me and everything. Jag bara, no, you don't understand. I make so much money, I'm not gonna give up all that money för att träna med dig. Nej. Han bara, give me a number. Så jag bara slängde ut, du vet, en summa. Som var lite högre än vad du kände. Så säger han bara, you start tomorrow. Och jag fattade inte att han accepterade det. Jag bara slängde ut någonting för jag bara tänkte, han kommer aldrig ta det. Vi tar något högt så kommer han. Eller, så det var lite roligt. Så, Och så fick du det betalt då från honom? ja. Jag tänker att du har ju inte bott i Sverige på så länge. Gör du fortfarande någon så svensk mat eller något? Hela tiden. Ja, du gör det? Ja. Vad är liksom det du lagar? Så jag lagar mycket köttbullar, pannbiffar. Jag lagar, du vet, hasselbackspotatis, potatisgratäng. Du vet, amerikanerna, när jag gör de här hasselbackspotatisen, de bara, what's that? Du vet, de tycker det är jättekonstigt. Jag bara, it's a Swedish recipe. Är det något du köper med från Sverige när du är hemma? Ja, då ska ni titta här. Titta här vad jag köper från Sverige. Yes. Idealmjöl. Och vad är idealmjöl? Det är så när man gör såser. Okay. Så när jag gör som en lasagne. redning nästan, eller? Så lasagne har ju en sån vit sås i sig. Och den måste jag ha för att göra den här fina. Så att inte den ska bli klumpig. Och så. För tar du vanlig mjöl så blir det konstigt. Nej. Och så har du ströbröd. Ja, och den använder jag ju till köttbullarna. Vasa. Så lite små bilar. Oj, alltså. Det gömmer sig små bilar. Och sen älskar jag ju grillkryddan från Sverige. Så Ja, de den köper är jag. god alltså. Det här är min favorit. I frysen? Har du dem i frysen? Vet du varför? Och så kolla här. Men den har legat där länge. Den har legat där länge. Den har blivit lite så Den har fryst i sig. Men du, när vi ändå är i köket. Ja. Tillskott och sånt, tar du mycket sådana grejer? Eller försöker du få i dig allt bara av kost? Nej, jag gör bara kost. Skål. Men alltså skål. Kolla vad fin färg Nej, det men är, va? jättefin färg. Skål och välkommen. Alltså jag känner mig Så så ser vad du speciell. tycker. Jättegott. Jag Visst älskar är sånt här. det? Ja. Men har du liksom en rädsla för att åldras eller att förändras utseendemässigt? Nej. Inte? För jag tycker så här att, du vet, livet är som olika perioder. Du vet när man är ung, du vet så har man massa problem. Och sen så tycker jag då när man kom i 50 så var det precis som att it was
då har man gått igenom all den här skiten. Så nu kan man börja leva. Förstår du? Och det är att när man är ung och sånt så är man orolig hur man ser ut. Du vet, alla 20-åringar springer och botox och de gör alla de här grejerna. But there's a beauty in aging. Förstår du? För man kan ändå åldras på ett fint sätt, tycker jag. Och jag är inte en sån person som skulle, du vet, gå under kniven och bara... Skulle du inte det? Oh my god. Men gud, jag har helt fel tankar om det. Oh my god. För du är så fräsch, det är nog därför jag tänker att du... jag hade aldrig vågat. Hade du inte? För jag har varit livrädd för att huden är ju ändå ett organ, vet, och den rör sig. Så om man går in och ändrar detta, okej, but it's gonna fall back again. Ja, det och sen gör så det måste du gå in och lyfta det tillbaka igen. Och för mig så känns det bara att, no. Och då kommer... Hur kan du se ut så här? Alltså jag gör ju vissa såna här, vad heter det, laserbehandlingar. Som där är en som heter All Therapy. Har du gjort den? Jag har just testat den. Ja. Det gjorde så fucking ont. Ja, oh my god. Alltså, fick du sån andas i? Nej, men det borde jag väl ha fått. Ja, för det är USA, vet du. Det här får man allt. Men gjorde du det i Sverige? Korea. Åh ja, för den Så är du får otrolig. Okej. Ja, så den gör jag en gång om året. Ja. Ja. Och Gud, sen, vad bra att jag har gjort den då. och sen så gör jag en annan som heter Clear and Bright. Har du gjort den? Oh my god. If you have not done that one, you're Vadå, missing vad out, är det för girl. någonting? Va? Oh my god, it's the best. Va? Vad gör den då? Clear and Bright does everything. Alltså, den kan man göra en gång i månaden. Aha. And that's like, den tar bort rynkor, man tajtar till hela ansiktet. Är det en laser fortfarande? Ja. Och den, du vet, tar bort alla solfläckar. It's like a baby skin. When you walk out of Är there. det därför du är så... Ja, Du ser så... this is the Clear and Bright. Så bright. Så att den gör de till exempel, säg att du ska ha en photoshoot, att du ska gå på röda mattan. You have to do Clear and Bright. There's no other way. Och man blir inte ful efter? Nej. Oh my god. Okay. Och sen, men vad som händer 7 dagar så tappar du det översta lagret. Ja, just det. Du vet, så att man skrubbar med en sån peeling och så. Men shit vad... Och den heter alltså Clear and Bright? Ja, det måste du göra. Det ska jag absolut göra. Undrar om vi har den i Sverige? Ja, jag är jättestor i Norge. De älskar mig i Norge. För du var ju med i någon... 71 Nord. Ja, exakt. Och Let's Dance. Aha. Och sen gjorde jag en jättereklam i Norge som jag vann Silverfisken för. Hur ofta unnar du dig sånt här? Ja, kanske en gång i veckan. My pig day. Ja. My pig day. Heter det så? Det är då du äter. Off. Som en liten gris. Men du sa här innan att du har ett gym hemma. Hur ofta tränar du? Så Viktor kör jag kanske 3 dagar i veckan. Och sen så kör jag kondition 2 dagar i veckan. Men jag går, eller springer runt min sjö. Men jag ska göra operation på min fot så jag får inte lov att springa nu. Så det är En sorg. Ja, så det har varit lite, det är lite jobbigt. Ja. Men du är ju med i svensk reality nu igen ju. Expedition Vildmarken. Hur liksom liknar den sig den norska serien? Ingenting. Eller, nej. Nej. Och här Det tävlar tror jag man en helt. och en. Här tävlar du 2. Nu är det ju att man tävlar, vi var 8 totalt, så det var 4 lag. Ja. Som är på 4 olika platser. Så vi ser ju inte varandra eller har någon interaction med varandra. På 71 Nord så var vi ju ett team allihopa tillsammans. Så det var ju mer alltså en tävling. Det här var mer att man ska överleva. Du ska hitta din egen mat. Det här blir ihopsatt med en okänd person som du inte känner. Och du ska spendera 24 timmar med dygnet med den här personen. Ja, och du är då med Kicken. Men gillar du att göra tv som mest eller? Ja, jag tycker att det är kul. Och jag är bra på det. Förstår du? Så att, du är en karaktär. Och det är först, jag tror skillnaden när man, på alla de här realityerna som jag då kan tycka att de ska låtsas vara så himla bra. Alla ska låtsas vara så himla snälla. Det blir det här tillgjorda programledarbeteendet. Okej, we're not here. We are here for reality. Reality means real. Be you. Var dig själv. Låtsas inte vara någonting för att alla ska tycka om dig. Det är det som jag tycker förstår reality idag.
Jag vet. Att Det det är har fake. blivit Det är för tillrättalagt liksom. Ja. När ni gjorde Hollywoodfruar, hur mycket kände du var liksom tillrättalagt av folk där? När vi först, när det blev en sån succé, that was real. Ja. För det var bara mina grodor och de bara oh my god, she has no idea what she's doing. Så för produktionsbolagen så I was a dream come true, förstår du? I was so clueless, jag fattade ingenting. Är du vän med någon av dem idag? Nej. Nej. Det var roligt för att när jag var hemma i Sverige så hade jag en middag och då kom ju Maria in med sin mamma. Och hon, du vet, folk säger ju till mig, hon alltid snackar skit om mig om varje opportunity she gets. Jag tycker det är väldigt tråkigt. Jag förstår inte riktigt varför hon känner att hon måste göra det. Men så i alla fall, då när hon såg mig på middagen, då skulle det kramas, hej, det var jättekul att se det och sånt. Så bara tänkte jag, but you shit, talk shit about me all the time. Alltså förstår du? Men då låtsades som allting var så bra. Okej, så tänkte jag, men det är inte så du framhäver när de frågar om mig. Men du sa inget? Nej. Känner du så och du har ett behov av att prata illa om mig, that's on you. Men du måste berätta nu vad du gör. Det ska jag visa ute i garaget. My product is there. Your product is out in the garage. Kolla här garaget! Har vi här? Så kolla här när man kör in bilen. Och bara ser den sån här, det här rummet. Den här rummet finns i Italien. This is a ballroom. Detta kallar jag mitt silence room. Och det är här, du vet, man stänger allting bakom sig. Och sen så kommer man in här. And now, anything that happened out there does not come into the home. Vad är det som hänger där uppe? That's my work. Vadå? Så det här är en motorized lift heter den. Så det är, nu har jag den bara för display mot kunder och sånt för att jag ska visa den. Men den här plattformen är motorized, så den går ner på marken. Så sätter man sina lådor, om det är juldekorationer och du vet vinterkläder och du vet sånt. Istället för att ha massa grejer på golvet, du vet folk kommer ju inte in med bilarna i sina garage för att det är så mycket skit på golvet. Så organiserar man allt i lådor, sätter det på den här liften och så trycker man på remote control och så går den upp i taket. Och så kan man då ha flera? Ja. Så att du kan liksom fylla taket? Ja, du kan fylla hela taket. Så till exempel alla de kändisarna med sina fina bilar, du vet så har de ju, när de polerar dem och sånt så har de ju all the stuff for that specific car. Så har de en sån lift ovanför. Så alla saker som tillhör denna bilen finns på den liften. Så att de har 20 stycken, då har de 20 liftar på, det är så jävla snyggt. Men vadå, så det här är din produkt nu? Ja, så nu håller vi på. Otippat eller? Jag åker till Nashville. Trodde man det var en hantel eller någonting. På måndag åker jag till Nashville. Jag har ett helt team med folk som engineers som jag sätter ihop. Så det här är första exemplaret. Nu ska jag göra den ännu bättre. Så nu har jag sett ihop ett team av engineers som håller på att bygga, så jag ska kolla på en prototype när jag åker till Nashville nu. Så att det ska bli en ny produkt som kommer ut och sen så är det ytterligare en produkt som har en lift som går upp in till attiken i vinden. Så det är samma motorisering fast det är med plattform. Och det här finns det inte? Jo, det finns bara i USA. Men ingen annanstans. Så med det här nya bolaget som jag precis har öppnat upp, som håller på att bygga den här. Det bolaget ska vi ta international. Just det. Ja. Fy fan vad coolt. Så att det är $30 miljoner business. Ja. Det är helt sjukt. Men vadå, så det är det bolaget du håller på med nu? Är David med i det också? Ja. Och sen så äger jag rätt många procent i det här nya företaget. Men sen har jag investors och så också, för det är extrema pengar. Ja, såklart. Och sen så har jag då byggt ett företag som heter Install Genie. Install Genie är 250 killar i hela USA som jobbar för mig för att installera de här produkterna. Som åker runt och liksom... Som jag har, som är i Texas, Florida, de bor där, men de installerar de här produkterna för mig. Och sen så kan andra online sellers använda mitt företag Install Genie för sina produkter och så connectar jag dem med It's all automatic, but it's online och så. Och så får mina installers. Så de installerar olika saker då? Ja, och så sitter jag bara och samlar in pengar. Och du bara hovar in pengarna till det här vackra huset. Men för mig så är det sådär, det handlar om passive income. Okej, I create kärnan och sen så bygger jag från kärnan ut. Så att det blir passive income från olika håll. Gud vad otippat. Alltså det här kändes så otippat för dig. Eller hur? Ja.
Men det är sånt som jag tycker om. För Det är att där du tjänar pengar. det är där jag tjänar pengar. Så inte på svensk TV. Nej, exakt. Då hade jag varit fattig. Ja, exakt. Det är inte där storpengarna kommer in. Nej. Men och sen då har du det här wellness-företaget också. Och så har jag då Ananka Wellness. Och vad gör du där? Så det där gör jag life-coachingen, där är träning, de kan köpa meal plans, de kan ju köpa en wellness vacation när de kommer för en vecka och tränar personligen med mig där jag bygger mat, träning och life-coaching. Ja. Men vad är målet då? Har du något mål med allt det här? Så målet är alltså, med det här när jag har företaget nu som jag har öppnat upp, det är att jag ska ta det internationellt. Så att vi börjar... Men finns det ett pengamål eller har du något Ja, för som är it's ditt? gonna be a billion-dollar industry. Oh my god. Kommer du bo kvar här då eller kommer du köpa ett nytt hus? Nej, jag bor kvar här. Du gör det. Ja. För mig är det bara att mitt hem, där jag har haft så stora hus hela mitt liv. Och för mig så känns det bara, the bigger it is, the more problems I have. Utan jag hade alltid behållit detta huset, det hade jag aldrig gjort av Det är med. stort nog. Ja, och hade jag velat köpa ett annat någon annanstans så kan jag göra det. Men så här är, alltså här tränar jag så jag kör ut bilen. Ja. Och sen så sätter upp squat-racken, där är kondition. Så Och här sen- nere är nu och tränar. Ja, Ja, så ja. här har vi allting som behövs för... Du går aldrig på gym eller? Nej, jag har inte gått på gym säkert på 20 år. Jag gör allting här. Hur beauty-intresserad är du? Ja, vad ska man säga? Beauty, jag vet inte, sån här med jättemånga produkter och Nej. sånt. Men alltså, I'm so loyal to brands. Oh my god. It's like when I find something, I mean I stay with them for life. Ja, du gör det. Färgar mitt eget hår, jag klipper mitt eget hår. Skämtar du? Va? Men är du väldigt blond? Ja, så jag är väldigt blond, men det bara, och sen så färgar man. Är det ditt eget rötterna. hår? Ja, det är mitt eget hår. Okej, men om vi börjar då med shampoo och det. Är det Ja. det Kerastase du använder eller? Ja, just nu. Är det Genesis? Och sen så har jag, ska vi se, den här använder jag. Ni måste bara se ordningen, alltså som hon även har här nere. Så du vet, där är lite för alla olika Men grejer. du har liksom, har du kvar lagret sen du vann Hawaiian Tropic? Nej, men det här är den bästa. Vet du hur brun du blir på denna? Inte bra för kroppen eller? Jo då. Den här är jättebra. Jo, det är Nej. coconut oil. Ja, men blir man inte helt bränd? No. Va? Coconut oil gör att du inte blir bränd. Va? Ja. Vad menar du? Som Så- en SPF? Det har lite SPF i sig. Va? Men coconut är väldigt, väldigt speciellt. Så det är ju inte det som, när jag sätter på den oljan, då är det ju 30 minuter på framsidan, 30 minuter där bak. Ja, då du ligger så och sen? Och sen så får man den här golden tan. I mean, you don't get it with any other product than that. It's unbelievable. Ja, jag kommer ihåg den där eran. Jag brände mig som fan, ska du veta. Jo, men jag låg ute och stekte på vattnet med den där oljan. Men som du då ser här. Ja, du har alla möjliga Så olika. det är, I can see. Har du en favorit? så den älskar jag. Ja. För det är den till exempel när du då har, du vet när du har tvättat håret och så sprutar du i det. Och så blir den, du vet det blir inte så frissigt och det blir så fint. För det lugnar ner. Lugnar ner allting. Så det är min favorit. Sen är denna också, den är en sån ny de har kommit ut Den där med. gillar jag jättemycket. Ja, och den luktar lite sån, vad heter den, grapefruit. Exakt, Så- lite fresh. Ja, så den gillar jag. Och samma där. Och samma den, så det är samma Ja. line. Och sen är detta, du vet när man ska ta bort, du vet, när man sprutat hår med hårschampo och så, eller spray och sånt, så skrapar den bort. Ja, den här är lite sån ja. Ja, du vet för de att få som bort använder Vad heter torrschampo och sånt ju. Dandruff. Så är den skitbra att få bort allt sånt äckligt. Och denna är min favorit. Skulle aldrig kunna leva utan den. För den, du vet när man har färgat håret och sånt, så bygger den upp. Just det, precis. ja. Det är, när man har liksom försvagat håret så bygger den upp Ja, och så stärker. tycker jag denna är viktig. Den skulle jag aldrig Nej. inte ta. Och sen så använder jag en sån här som heter... Jag kommer här. Men det är också så mycket av allt. Alltså, så, de här marockerna har jag aldrig sett. Vad är det här? Det är sån skrubb. Body scrub. Så de här är sån här... jag tror den är lite sån orange-aktig. Eller hur? Jättefräsch. De här finns inte i Sverige tror jag. Nej.
Och här är den. This is all I use when I color my hair. Aha! This is the best. Lightest natural blonde. Och sen använder jag en sån här clear. Det är den som låser in färgen i håret. Och gör att det blir blandar du dem på något sätt? Nej, denna tar du efter jag har gjort den här. Sen så sätter jag på denna. Den är på håret i 20 minuter med en sån cap. Så den värmen håller sig. Och sen låser den in färgen i håret. Och så får du den här shinen. Och sen har jag mitt eget hårkit, eller saxarna. Nej, sluta! Men vad av att du blev frisör? Nej, för jag tycker att... Du vill inte gå till frisören? Nej, för jag tycker att de charge too much. Och sen blir jag bara irriterad. Hörrni, jag tänkte kika in här för att ge er mina bästa tips för att boosta huden, jobba mot fina linjer, få glow och så vidare. Och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Apoteket. Och med koden Emily20 så får ni 20% när ni handlar över 250 kronor. Och jag länkar såklart alla produkter här under, så sätter vi igång. Mitt första tips, det är att återfukta ofta och lås inne fukten. Alltså speciellt nu när det är vinter, huden är väldigt torr, vi har haft ett väldigt torrt klimat. Då älskar jag att verkligen återfukta. Och den här sprayen som är en återfuktande body lotion, den är verkligen otrolig. Och glöm inte att alltid återfukta dekolletage, hals, händer och så vidare. Men den här är så enkel för att man sprayar liksom på den så här och smörjer in den. Och ett av Anna Ankas favoriter var ju också Aquaphor, som också är en av mina favoriter från Eucerin. Så jobba med att verkligen återfukta, och för alla er som har svårt att smörja in er, testa en sån här spray och bara spraya över benen, spraya över dekolletaget, för det går så mycket snabbare och ni får in den här fukten. Mitt andra tips är att börja med peptider. Och den här har ni sett sedan jag var i Korea, för det här är en av deras mest sålda produkter. Och den här hjälper till att förbättra texturen, plumpar den, jobbar på fina linjer och drar även ihop porerna. Det man gör är att man tar ut så här på handen, och det är en väldigt lätt konsistens som du sen bara kan klappa in i hela ansiktet, på halsen och hela dekolletaget, och verkligen bara få in de här peptiderna, de här återfuktande ingredienserna och jobba på de här torrhetstecknen till exempel. Tips nummer 3 är att aldrig glömma den tunna huden under ögonen. Vår hud här under är ju tunnare och vi behöver behandla den på ett lite annorlunda sätt. Och jag älskar det här serumet från Apoliva som innehåller bland annat koffein. Och koffein drar ju samman och minskar den här svullnaden. Så det här är ultralätt, sjunker in jättebra under ögonen, blir då perfekt under smink. Så jag använder det här på morgonen. Du kan komplettera med ögonkräm över eller bara köra serumet. Men det är så nice just för att den går in och minskar den här svullnaden och boostar huden. Och sen så älskar ju jag den här ögonkrämen med retinal och köra den på kvällen, som ni vet. Den har jag tjatat om väldigt mycket och den vinner alltid årets bästa ögonkräm för att den är så prisvärd. Sist men inte minst hörni, glöm aldrig SPF. Alltså SPF varje dag, även om det är molnigt ute. Det är ju en av de grejerna, alltså solen är en av de grejerna som gör att huden åldras som mest. Och vi vill ju verkligen skydda huden och vi vill skydda oss själva. Så SPF hela tiden, och jag älskar den här från Eucerin som även jobbar på pigmenteringar. Jag kan lätt få lite pigmenteringar från liksom, där man brände sig när man var yngre och så vidare. Så att den här hjälper till och jobbar bort de pigmenteringarna samtidigt som den ger SPF. Jag också är sugna på att boosta huden så har jag länkat alla produkter här under, och koden Emily20 ger er 20% om ni handlar för över 250 kronor. Nu återgår vi till Anna Anka. Och sen är det här mina favoriter. Ja, där har vi du sett tanning. dem? Det är Tanalogics. Nej, jag tror inte vi har det i Sverige. You gotta try them. Den här är en spray. Ja. Så den brukar jag, du vet, spraya bara på halsen. Nice. Och denna är mousse. Och så är de genomskinliga så det inte blir... Ja, fast denna har färg i sig. Just det. So this one, you get really tan on that one. Oh my god. Använder du ofta? Ja, varje vecka. Gör det? Ja. För du är inte ute och solar eller? Jag kan inte leva utan mina sådana. Och sen den bästa hårsprayen är denna. Yes. Den är faktiskt svensk, tror jag. Ja, exakt. Men jag trodde den var där också, men det var bara mer saker, eller? Så du använder lite Lanza här också? Jag fick den när jag var i Sverige, men jag älskar hans hårspray. Så att, för det blir inte det här torra, hårda. Men det här gillar du också då? Night Body Serum från Moroccanoil.
Och det lät väldigt och sen har du denna också ju, så det är 2 olika. Så den är mer som dry body. Ja. Den blir mer oily. Och sen, du som har varit i Korea. Ja, är det här den som torkar in typ eller? Och så kan du dra av den? Ja, det blir som ett så? filter. Ja, exakt. Ja. Så den sätter du på med en sån pensel. Ja. Och så blir man helt glansig i hela huvudet och så tajtar den ut. Men så sover man med den här Och så drar du av den så på eller? morgonen. Ja. Och här har du då till ansiktet. Ja. Yes. Tan drops. Blandar du i dig någonting då? Nej. Nej, du bara kör. Så det bara kör bara se till att man har alltså fuktigt. This Vad is är the det här? best thing. Oh my god. Vad är det här? Det är sån om du sprutar på dina smycken och så får du av ringen. Förstår du? För du vet ibland när man sitter inte man ju får av. fast. Ja, och så, men när du sprutar det här så glider bara ringen av. Och sen så är det denna, älskar jag. Det här ja. Det här har vi sett. är en hos sån någon här, också. you just clean. Oj, men vänta, vad är det för någonting? Det är sån, att du tvättar ansiktet med den. Men den är typ skitdyr. Ja, typ. Rich Looks Cleanser. Den är typ, jag tror $700 eller någonting. Nej, och sen den här använder vi, du vet när jag gör den clear and bright. Så den här läker huden. Så den är jättebra. Alltså då använder du den här efter? Så då tar du på denna varje dag, 2 gånger om dagen. Och så Så läker den. läker huden mycket snabbare. Så den Vad är- kör du annars för skincare? Så, Nej, kör den. Är det där? ja, det är här. Det här är de Kevin McCoy som jag älskar. Men det där är typ en foundation då? Ja. Ja. Så det är foundation. Och sen så använder jag den här. Här ser man igen att du är lojal. För nu är det... Hur säger Darphin. man? Darphin. Du vet när de började först göra ansiktsoperationer och sånt. Så Darphin var ju created from a doctor to heal the skin. Det visste inte jag. Nej. Jag tycker det känns som ett spa-märke. Det är det inte. If you read about it, the history of Darphin, you will see. And it was a family-owned business. För många som har gått i generationer. Och sen så när hans son tog över det så han var inte intresserad av skincare. Och då hade jag ju möte med honom för att vi skulle ta över det. Och sen så var L'Oreal och så fick de det because they offered more money. Så annars hade det varit Anna Ankas. Hade du tjänat Ja. stor kosing på det här? Så att, men sen så den här masken också, det är samma serie som den. serie. Diamond Men den här- Eyes Lift. This one Ooh. it's really warm when you put it on your face. Alltså man blir varm i ansiktet och sen så bara... Och sen blir den kall. Sen så blir den kall och sen så blir det den här hinnan som man ska ta av också. Men den är skitbra. Också en sån. Och sen är det bara sån babor. De har jag också Just det. använt. Någon toner. Ja, och den här märket är från Beverly Hills. De har faktiskt jättebra grejer. Så jag går ibland när jag vill ha en sån extra piff. Då köper jag in hela... Det här märket eller? Men det här är någon toner du sprayar eller? Ja. Och den är jättebra, du vet när man färgar ögonbrynen och ögonfransarna. Så sprutar bara det så tar man bort. För det fixar du också själv? Ja. Så här har vi Kolla, alla de här har man en hel liksom Och så har man friseri. Och så är det penslarna och sånt. Så det är... Ja, Förstår du? de där används ju på salong så du är helt rätt ute. Så jag gör allting hemma. Så att, Och så har du så duktigt en hel låda här till det du gör. ja. Hawaiian Tropic, det är den enda solskydden jag skulle använda. Solskydd 4. Ja, och 15. Ja. Den här, den är lite rolig, det är som man kan bara göra rötterna på. Precis. Men det är sån bara, du vet, puder och så är det en liten sån där bak. Och så puffar du Puffar ner man bara upp den. Och sen har vi bara lite grejer så. Du ser, har du också lagt upp allting fint. Och här har jag alla mina såna. Men gud. Alltså, det är en butik här. Så här har vi alla klämmor. De fina klämmorna. Jättefina. Du måste berätta vad det där är för maskin där borta. Så den här är en sån här. Så när du sätter igång den Nej, det är en sån. så är det en sån här det är så. Åh, gud, jag tror jag skulle vibration. göra sån här elstöd. Nej. Någonting. Och sen så är det 3 setting. Så detta är vibrationen och sen så blir det den här kalla. Så säg att du har finne eller någonting så ska den bara dras på finnen. För att det är blått ljus också. För det är kallt. Så eller om du är svullen i
ansiktet så bara drar du den upp och ner på halsen och sånt. Och sen så, that's the core. Och sen är det då, det är den som stramar åt och tajtar huden. Så den här Den kör du? Skitbra. Hur ofta kör den? En gång om dagen. Och sen den här. Vad är det då? Det är någonting som ni inte har i Sverige. Nej, vad är det? Liquid Ocean Minerals. Så den här så tar man och så stoppar man 2-3 droppar under tungan. Och sen så sväljer du den. And that keeps you hydrated. Va? Så att, Vad är det för någonting? Alltså sån en- Ocean Minerals. väldigt, väldigt nyttig. Naturliga elektrolyter. Yeah. Så den håller dig liksom Hydrated. från För du vet om man bara sitter och dricker vatten Ja. så kommer du, då torkar man ut ändå ju. Men med de här dropparna. Där, så det är, man får i sig de där salterna typ eller så. Luktar den salt eller? Nej, Nej, det gör det inte. ingenting. Nej. Ja, men den är jätteduktig. Så då kör du varje dag? Ja, och den kan man ha till exempel så att man ska ut och hajka och sånt. Då kan jag stoppa några droppar i en vattenflaska och så stoppar jag lite lime och sånt så är det gott. Så blir det en sån refreshing. Det måste ju vara mycket bättre än det här. Många blandar ju såna här elektrolyter. Ja, det var trams. Det var socker och så. bullshit. Ja. Och här är det till kroppen eller? Det är händerna. Så de använder jag. Den är jättebra för Du har hållit dina händer väldigt unga. Ja. Du har tänkt på det också? För jag har alltid smort dem och så. För jag tyckte det var viktigt. Så jag har inga sådana gamla... Nej, du har inga gamla gamla händer. Okej, men det här är liksom du är ganska sparsam ändå, eller hur? På vilket sätt då? Alltså du har inte 1000 olika brands och olika produkter. För jag är lojal ju. Ja, så du kör din rutin och när de tar slut köper du nya sånt. Ja. Men hur tänker du? För du är ju ganska ren i övrigt, ren som person. Jag menar i mat och så. Eller att du tänker liksom clean kanske. Hur mycket är du i clean? Att det inte ska vara dåliga saker i skincare och så vidare. Ja, det tycker jag också är viktigt. Alltså jag tittar ändå på, om det är mer än 10 ingredienser så vill jag inte sätta det på huden. Ja, det är så. Och det är därför jag är ju inte en sån här sminkperson. Du vet, jag vet att vissa har ju 30 grejer i ansiktet innan. Ja, jag använder min foundation och så lite smink. Men jag är aldrig sån som skulle sitta och hålla på och sminka mig i en timme. Nej. Men skulle du säga, för du är så jävla slät alltså, och du är som en liten porslins. Är det behandlingarna eller är det produkter också? Både och. Ja, tillsammans. Kombinationen, ja. Okej, men det här är ju så lite. Eller hur? Är det här ditt smink? Jag är säkert den som har använt minst smink av alla du har träffat. Kan vara. Ja. Okej, men berätta då. Du använder ju den foundation vi såg där inne. Ja, så jag använder foundation. Och sen så har vi det, vi plockar fram här, jag är lite... Det är också bara pennor typ. Ja, den här är min älskling. Det är för brynen ju. Men också budgetmärke Revlon. Jag tror inte... Och vad jag gillar med den, du ser den har en sån clear. Ja. Så du vet, när du sätter brynen så sitter den fast. Och vet du varför jag gillar det här märket? Nej. För att det finns nästan inga pennor kvar. Nej. Det är puder. Och jag hatar pudersmink. Oh my god. Det är därför du inte har någon puder här. No, Nej. för vet du, det pudret, du lägger får sig det i ögonen. Ja. Nej, men det lägger sig i ögonen. Så har man sånt skit i ögonen hela tiden. Som jag hatar pudrar när lite folk... här då. Ja, men då kletar man och så får man in det i ögonen. Och sen så använder jag en sån här, den är jätterolig. Nu ska vi se, det här är då en liner eller? Ja, liquid. Så det är ju Liquid sån, liner. Och vad har vi här då? det är också olika bredden på den. Så du kan ha tunn, du kan ha lite tjockare. Och gör du då en riktig sån eyeliner? Ja, så det var precis tiny. Yes. Och detta är också en annan sån här penna. Den är min specialpenna. Den använder jag till exempel när jag ska vara riktigt fin på tv och sånt. Och denna är på vardagen som jag inte bara var fin. Då använder jag den. Vardagspennan. Och vad är då de här undrar jag? De fick ingenting eller? Jo, de använder jag mest. Som till exempel idag har jag de här. Så. Och sen är detta bara en sån, när man har en fin så kan man täcka upp den. Då kan man täcka upp. Och sen är den här min enda ögonskugga. Är det det du har idag? Ja, Ja, det är jättefin. den. Men det är också sån kräm. Jag ser. Lancome. Och den här är en sån vattenfast, så den använder jag, du vet, säg att jag ska bada eller någonting, någon ska filma. Då kletar inte den över sig. På insida eller på utsida ögat? Utsidan. Ja. Och sen läpppenna. Det är den jag har på mig nu. Vad är det här för märke då? Trish. Oh my god, she's the best. Aha. Vem är hon? She's a famous.
She has a whole makeup line. Har vi missat någonting också? Ja. Och sen den här mascaran är den enda mascaran jag använder. Okej, jag har aldrig sett det här märket heller. Oh my god, it's the best mascara in the world. Och vet du varför jag tycker om den? Nej. Den är liquid och den är så lätt att tvätta av. Men den sitter som under hela tiden. Och de har den i vattenfast också. Rouge? Ingen Bronzer? Nej. Men du är alltid så Det är puder. brun. Ja. Ja, och jag vill inte ha puder i ansiktet. Men du tar aldrig någon mörkare foundation typ och lägger lite? Nej. Bara så här. Det bara är. Det bara är så här. Alltså det är du och Hawaiian Tropic. Ja. Alltså det är ni som har blivit tanned. Hur kan du, innan vi lämnar det här, jag har glömt fråga, hur ser en klassisk dag ut för dig? Oj. En klassisk dag börjar ju 6:00 på morgonen. Okej. Då vaknar jag. Väckarklocka eller inte? När jag vaknar själv. Ja. Så då brukar jag gå rakt upp ur sängen och springa. Och så springer jag min runda. Runt Sjön. Ja. Och sen så kommer jag hem, så kollar jag alla mina e-mail, vad som har hänt i Sverige, i USA. Och sen så gör jag en svep. Okej, vad är det som händer idag? Vad behöver jag göra? Så det är ju mycket med företaget. Som just nu när jag bygger det här nya företaget, det är ju så mycket, det är en team of people. Ja. Så att alla de här konversationerna fram och tillbaka, godkännande, kontrakt och allting som man håller på, så det är väldigt mycket med det. Och sen så är det då install Genie, du vet folk connectar kunder, jag behöver installa för this and that, och så ska man connecta och så ska man allt sådär. Och sen så köper folk produkter och så ska det skickas ut, så att det är väldigt, väldigt mycket. Och sen så gör David tech support, he does sales calls, he go out and säljer och allt det här. Så att det sätter upp event där vi kommer att presentera produkterna på helgerna och sånt till communities, du vet som gated och sånt som vi har. Så har vi ett event där de kommer hit, så presenterar man produkterna och så köper de ju dem och så får vi dem installerade och allting sånt. Vad så kostar det att köpa en sån där? Så den liften du ser i mitt garage, den är $2,900. Så att jag jobbar ju väldigt mycket. Och för mig är det just för det här företaget, jag vill ju få det till international. So when I have those $1 billion, then då Är du nöjd då? Då är jag nöjd, ja. Nu är det vårt sista segment. Ja. Då får man alltid välja 3 av sina absoluta favoriter. Ja. Jag har valt 3 grejer jag ska testa. Ja. Sen. Och jag Vad har har du valt då? Så den här är ju den här Face Self-Tanner. Så den kan jag inte leva utan. Så den måste jag ha. För jag är sån, om jag bara har lite bronze i ansiktet så behöver jag inget smink. Nej. Då är man ju så fräsch. Ja, du tycker att man är fräsch. Och sen så länge jag har min mascara, de här 2 is my need. Så har jag bara de här 2 så kan jag vara var som helst och leva Och var din som helst. peeling. Och min peeling. Men den har jag ingen. Nej, det är ingen sak. Och sen min Aquaphor. Och det är den som jag har på läpparna. Jag kan inte gå utan denna någonstans. Så den kan jag ha på läpparna, händerna. Om man är torr i ansiktet så kan man använda det. Är den lite vaselinig nästan eller? Fast inte som vaselin, för Nej, okej, för det blir vaselin så fett. blir fettigt. Denna arbetar du in och då är det inte samma fettigt som vaselin. Så de Yes, här 3, mina favoriter. Så med dem så kan jag leva vad som helst. Men de kan du göra vad som helst. Ja. Du pratade ju om det här märket, det är ju samma som de dropparna. Ja. Så det här måste jag testa. Så det är en spray och den kan du Det spraya är kul att det är en spray. på hela kroppen. Så säg att du har på armarna så bara sprayar du och sen så bara jobbar du in det. Så att det är en snabb. Och sen så kommer den i olika, som denna är dark tror jag. Ja. Så där är light, medium and dark. Men denna, Jag har tagit dark. den blir fin. Ja. Och sen Moroccan Oil. Det var antingen peelingen, den kändes också trevlig. Ja. Men den här Night Body Serum tycker jag verkade väldigt trevlig. Och den luktar så himla gott. Jag vill att Och de det ska ha blir så mer av det i fin. Sverige. Den här har jag också aldrig testat. Den är jättefin. För jag gillar egentligen inte hårspray. Nej, Alltså, och det gör inte jag nej. heller. Så den här, för det blir inte det här hårda utav håret och den håller, men så fort du borstar ut håret så är den borta. Och du känner bästa. inte att det är, och det luktar gott och så. Den luktar jättegott. Ja, så den är min, och det, alltså den funkar och den blir inte hård och den bryter inte håret och allting För du vet ju hur det kan bli. Ja. Torrt och Hemskt. knastrigt och Ja, och fruktansvärt. den gör inte det. Du, tack snälla att vi fick komma hem till dig. Varsågod. Alltså det har varit så mysigt. Jag känner att jag vill flytta in här, Elin. Ja. Du och jag, vi kommer till det här hotellet nästa gång. Ja, Eller hur? Hotell Anka. Och sen så ser vi alla fram emot att se dokumentären och Ja. läsa boken sen. Och sen är det en annan tv-show som kommer också. Är det? Ja. Alltså, folk kommer inte fatta Hur bra du är. hur bra jag är.
Är det så? Tack alla ni som har tittat, så ses vi alla här snart igen. Hej då!